Invånarna på Montserrat och jag vill tacka er för er hjälp och era råd. Vi har med räddningsarbetet lyckats rädda befolkningen på ön. Som ett sista uppdrag vill jag be er att sammanfatta utifrån era erfarenheter en räddningsplan. Den planen ska vi kunna använda i framtiden vid ett eventuellt nytt vulkanutbrott. Stort tack från oss på Montserrat och lycka till!